Under senare år har vi sett mer och mer av humanisterna i media. Att de är kritiska till religion har varit tydligt, men varför är de det? Vad vill de åstadkomma och vad är egentligen humanism? Under 6 månader har jag sökt svaren på de här frågorna, både i Sverige och utomlands. Och i det här programmet så kommer ni att möta många av de eldsjälar jag mött under den här resan och få höra varför de brinner för humanismen. Vi börjar med det här med religion. Läser man tidningar och media så kan man nästan få uppfattningen att humanisterna vill förbjuda religion. Vad är egentligen problemet? Om man kan svälja det här med att man har övernaturliga förklaringar till olika saker, så tycker jag att man finns ganska goda skäl att vara religiös. Därför att många religiösa människor faktiskt gör gott. Men sen är det då de här som framförallt fundamentalisterna som finns inom islam och det finns i Indien och det finns inom katolska kyrkan och på några ställen till. Och den religiösa fundamentalismen, den är ett hot mot de mänskliga rättigheterna. Och för mig är det så att de mänskliga rättigheterna, det är det som jag tycker är det absolut centrala. Jag menar, många av mina vänner är religiösa och jag har liksom jag har inget problem med religion på det sättet. Jag har bara problem med de negativa konsekvenser som religionen kan ha och har runt om i världen. Men en personlig gudstro hos en person kan i vissa fall till och med vara en positiv drivkraft på det individuella planet. Problemen uppstår när man försöker kräva att andra människor ska inordna sig under min tro, så att säga. Det är då det blir problem. Alla människor i världen är ju inte katoliker. Men påven fördömer alla homosexuella, antingen de är katoliker eller inte. Och han fördömer dödshjälp, antingen det är jag som inte är medlem i katolska kyrkan eller en katolik som tar upp frågan. Sverige är ju ett av världens mest sekulära länder, och det är naturligtvis så att vi tillhör en mycket liten privilegierad elit i Sverige, kan man säga, internationellt sett, som kan förhålla oss till religion bara som en vacker berättelse eller som poesi, om man så vill. Men så ser det ju inte ut i världen. Den svenska kristendomen till exempel, den är ju inte på något sätt representativ för kristendomen internationellt. Kristendomen växer i världen just nu, inte minst i länder som på områden som Centralamerika och Sydamerika, delar av Asien. Och det är en mycket, mycket konservativ och dogmatisk kristendom som växer. Det är en kristendom som trakasserar homosexuella, som fängslar kvinnor för att de har gjort illegala aborter med långa fängelsestraff. 70 000 kvinnor dör varje år i sviterna av illegala aborter för att de inte har tillgång till legala aborter. Det är kristendomens sanna ansikte internationellt. Det är inte den svenska liberala, moderna, mjuka svenska kyrkan. Den är naturligtvis mycket, mycket bättre, så att säga, än den här kristendomen. Katolska kyrkan är uppenbarligen ett stort problem, samtidigt som privat tro och den mer liberala svenska kyrkan är ett mycket mindre problem. Men hur är det med islam? Finns det inte mer eller mindre liberala delar inom den religionen? Islam tycks ju att det är den enda och den sista och den sanna religionen, och man får inte ändra ett enda ord som har skrivits för 1500 år sedan i Koranen. Så jag tror inte på att om den går, alltså det är alltid bra att ha dialog, att diskutera, att prata om det, men problemet med islam är att man får inte diskutera, man får inte ifrågasätta Koranens verser. Det är Guds ord. Det är han som har skickat de här orden via profeten Muhammed, och det ska det som gäller till hela världen. Islam betyder underkastelse, så är det ju en riktigt god islamist är ju bokstavstroende, och där ingår inte någon form av kritik, utan du ska ju anamma varenda rad. Så ju mer fanatisk du är, desto närmare är du den korrekta tolkningen. Vilket betyder att de som försöker göra det närmande till religionen förkastar
naturligtvis all form av kritik. Det har ju försökts flera gånger under olika tider i världen att man har försökt att kritisera, diskutera, tolka om på olika sätt. Men det har blivit så mycket motståndare att man har ju utfärdat dödsdom, till exempel Salman Rushdie. Att olika personer har ju råkat ut med för dödsdom för att de har kritiserat islam. Och jag tycker Mohammed-karikatyrerna var ju ett bevis på att hur hela stater inte förstod syftet med det fria ordet. Alltså det fria ordet är ju inte bara till för när det säger saker som vi uppskattar. Och det var ganska slående med de här ambassaderna som på fullt allvar trodde att de kunde läxa upp Rasmussen och vad han skulle göra med pressen. Det är naturligtvis en sak. Ja, just det. Det är naturligtvis en sak att de framför sin klagan, det har de all rätt att göra. Men på fullt allvar inte förstå de värderingar som kommer med yttrandefrihet och det regelverk, nämligen att statsman inte kan tala om för oss journalister vad vi får skriva och inte skriva. So we are actually going to a village school where we are likely to address children in the school and exhort them to develop the scientific temper. This is something very needed in that school, because not too long ago, a few months ago, in the school, in the village, they managed to kill a woman on charges that she was a witch. This is Surya, this is another problem. This is still the blood from the murder, and they've just painted it over so people could still come in. ఈమెను ఏ విధంగానైనా ఎకనామికల్గా డెవలప్మెంట్ అయింది, ఈమెను ఏ విధంగానైనా తీసేయాలని ఒక స్వభావం ఏర్పడింది. మరి డైరెక్ట్ అటాక్ చేస్తే సమస్య అయితే అని చెప్పేసి మంత్రాలు వస్తాయని ఒక నెపం మీద ఒక ముందు ప్రచారం కొనసాగించారు. Here you see a news report in Varta paper, 26th of January, on the charges that a husband and wife, a couple, have been practicing black magic. A village population has jointly attacked a couple. This is a regular feature in the newspapers here, that people are attacked on charges of practicing black magic. Right now we are going to pass the hooks through the skin of the back and then pull a car for about 250 meters to here. This is commonly done as a religious ritual in many places, and they say that only by divine powers it can be done. We want to show that there is no divine power necessary. Anybody can do it. It's because of the science behind these things. So we are exposing this so that people can understand that there are no miracles. There's no supernatural power, and anybody can do it. This much is true, that about 30 or 40 years ago, the sacrifice of men and women, usually from the Dalit community, has been a regular feature whenever there was a big building to be inaugurated or a big event that happened, because a human sacrifice at such an event would ensure the long-term success of the purpose for which the building was built. Right. And this still happens? We do hear the occasional reports about these happening, and every time we investigated it, it has turned out to be true, so unfortunately it does happen. Ja, nu har vi hört en del om de problem som religion och vidskepelse för med sig. Men vad är det egentligen humanismen står för? Efter att ha talat med ett antal humanister världen över har jag kommit fram till att det handlar om en livssyn baserad på tre olika saker. Jämlikhet, förnuft och individens frihet. Låt oss börja med att titta på det här med jämlikhet.
Jämlikhet handlar i grunden om alla människors lika värde, oavsett kön, sexuell läggning eller etnicitet. För humanismen är därför kvinnans rättigheter oerhört viktiga. Men 1900-talet var ju till stor del en revolution för kvinnans rättigheter. Finns det verkligen så stora problem kvar? Ja, varje år så dör det hundratusentals kvinnor av olika anledningar. Och det kan vara allt ifrån syrakastning, det kan vara hedersmord, det kan vara tempelprostitution där unga flickor ges till tempel att förbrukas av alla männen och framförallt munken. Och kvinnorna dör av psykisk sjukdom, av dålig hälsa. I fattigdom så är kvinnor mest utsatta. I konflikter så utnyttjas kvinnor som redskap i det här spelet mellan två sidor ibland och ibland flera sidor. Illegala aborter skördar tusentals offer, framförallt i Sydamerika där katolicismen är stark, men också i vissa öststatsländer och Italien och Spanien. Min uppväxt har ju varit att jag har upplevt religionens förtryck vardagligt. Jag har upplevt hedersrelaterad våld under hela min uppväxt. Jag har blivit könsstympad som sexåring. Jag har blivit tvungen att bära slöja ett helt år utan min vilja. Jag har blivit nära till döden av min egen bror för han försökte gifta bort mig med någon som jag hade aldrig sett och träffat innan. Han var 43 och jag var bara 17 år. Så det var ju så pass allvarligt att det var så nära mellan livet och döden. Han stod med ett stort klasjnikov riktat med mitt huvud och krävde ett ja eller nej för att gifta bort mig. Så att religionen har en enorm påverkan. Det är en av de starkaste drivkrafterna att hålla tillbaka kvinnors rättigheter. För religion handlar väldigt mycket om att i Guds namn kontrollera reproduktion, som är naturligtvis kopplat till kvinnors rätt till sin egen sexualitet. Jämlikhet för kvinnor är uppenbarligen en kamp som är långt ifrån över och som verkar vara en av de mest centrala frågorna för humanisterna. Men hur är då situationen för en annan grupp, de homosexuella? Jag lyssnar, halva världens länder förbjuder homosexualitet, det är fängelsestraff. Vissa länder, ett handfull, verkligen fördömer homosexualitet med döden. Iran, Irak, Saudiarabien, flera andra länder fördömer den och faktiskt gör det. Det finns unga killar som blev hängda i Iran. Det finns unga tjejer som blev stenade till döds. Så säkert det är det farliga för de som blir upptäckt, den som kommer ut. Men jag skulle säga, eftersom jag är född i Amerika, det värsta delen av världen måste vara Wyoming, Montana, vissa ställen var du är ensam i en liten by och om det kommer fram att du är homosexuell, det är farligt. Det fanns en ung kille som hette Shepard som var uppdragad av några killar som säger att de var hetero. De tog honom ut i prärie, band honom till en stakett och slog sönder hans huvud så många gånger med en pistol. Han dog några dagar senare. När de hade begravning för den här pojken, då var det kyrkan och många andra som översvämnade begravningen med plakat som sa: killen förtjänar döden. Gud vill signa döden för det här lilla pojken. Det är Wyoming, det är Amerika. Det är inte Tehran eller en liten by i Irak eller Saudiarabien. Bara folk har ingen utbildning. Det är Amerika som godkänner döden och förföljelse. Myślę, że niebezpieczne być gejem nie tylko w Białorusi. Niebezpieczne być gejem i w innych krajach też. Na przykład można być zbitym i w Białorusi, można być zbitym i w Polsce i myślę, że mogą zabić i w innym kraju ciebie za to, że jesteś gejem. Po prostu w Białorusi jest sytuacja inna w ten sposób, że to jeszcze bardzo, bardzo konserwatywne państwo. Efter så många år av kommunismus, när man förtryckte folket och förtryckte kyrkan. Kyrkan blev en slags hjälte. De överlevde 50 år av kommunistförtryck. Så de är moralisk hjälte. Så när de fördömer abort, kvinnors rättigheter, kvinnors ställning, homosex. När de gör det, det är från det här hjältens hög position. Prawosławna cerkiew bardzo ortodoksalna. I bardzo ortodoksalna oczywiście na to reaguje. Mówię, że to wielki grzech, że ledwie jak w średniowieczu nie musimy tam palić tych ludzi na ogniu.
I oczywiście mówię, że to choroba ducha, którą można wyleczyć przez modlitwy, przez chodzenie do kościołu, do cerkwi. Om de kyrkan uppmuntrar politiker och politiker uppmuntrar huliganer och alla uppmuntrar varandra att förtrycka, då är det väldigt svårt för en homorörelse att skapa sig, att gå på gatan, att ha en organisation, att ha en teaterföreställning. Huliganer kommer och slår ner folk. Polisen vägrar hjälpa till och bevaka. De kan stå och titta på när huliganer slår folk. Och kyrkan ofta, om det är en pride eller något organisation, kyrkan kan stå där på gatan och välsigna huliganer. Det vill säga, slå till. Du renser samhället. Du gör det för Guds skull. Jednego razu byłem zbity. Złożyłem sprawę do policji, na kamień do policji. Później była ekspertyza medycyńska, która pokazała, że naprawdę byłem zbity. Mam wszystkie protokoły, dokumenty, że byłem zbity. Strzęsienie mózgu miałem. Były też siniaki i tak dalej. Ale po prostu milicja mi powiedziała, że lepiej skończyć, zamknąć tę sprawę i nie dowodzić tego dalej do sądu. Po prostu, że będzie wielki wstyd, wielki śmiech i lepiej to spłynieć i koniec. Kiedy ja powiedziałam na komisji wojskowej, że jestem gejem, to zamknęli mnie w szpitalu. I w szpitalu byłem przez cały tydzień i grozili mi w tym psychiatrycznym szpitalu, że jeżeli nie będę chciał odwalać to, powiedzie, że jestem gejem, to dostanę w pracy oczywiście dokument i z pracy mógłby wylecieć. Det är väldigt viktigt att de heteros i alla branscher står med oss, eftersom kampen för människovärde måste vinna från oss alla. Och det är en vinst för att vara medlem i samhället när förtryck och intolerans försvinner. Ja, jämlikhet mellan människor, oavsett kön, sexuell läggning eller bakgrund, är en av humanismens hörnpelare. Vi ska nu gå vidare och titta på den andra hörnpelaren. De här bilderna på avlägsna galaxer och stjärnor är tagna från rymdteleskopet Hubble som ligger i omloppsbana runt jorden. Vår kunskap om de största och allra minsta beståndsdelarna i vår värld ökar för varje dag som går. Vilket inte bara ökar vår kunskap utan också gör det möjligt att hitta på nya energikällor, nya botemedel och nya lösningar på problem som vi tidigare trodde var olösliga. Allt det här är tack vare det som kallas för den vetenskapliga metoden, som i grunden bygger på förnuft och kritiskt tänkande. Det handlar ju om sanning, alltså att det som vi kan hålla för sant på goda grunder, det ska vi också hålla för sant. Man måste alltid vara öppen för att ompröva sina egna argument och sin egen ståndpunkt. Som humanist så är det en självklarhet. Ja, det jag tror idag tror jag bara tills det kommer skäl, som tills jag får skäl att ändra mig. Så att om någon kom med bra bevis för Guds existens, då skulle du tro på Gud? Absolut. Det andra är att vetenskapen erkänner att det finns väldigt stora vita fält och svarta hål som vi inte vet egentligen någonting om. Va? Och det vill de religiösa väldigt gärna fylla ut med sina fantasier då. De säger att ja, ni vet ingenting om det här med Big Bang, men vad hände före Big Bang och sådär. Och kan man som naturvetare säga att det vet jag faktiskt inte riktigt, så tycker de att deras förklaring då måste det finnas en gud som har skapat hela världen. Men om man är en anhängare av vetenskap som jag är, då måste man också acceptera att det finns väldigt mycket som vi inte vet och som vi kanske kommer att få veta, eller så kommer vi aldrig att få veta vissa saker. Men vi får liksom leva med det, för att inte göra det vore att tumma på sanningsbegreppet. Ibland möter jag, och det är väldigt bekymmersamt, människor som avfärdar Darwin och evolutionsläran till exempel och istället tror på Bibelns skapelseberättelse. Och som säger till mig att det spelar ingen roll vilka argument du lägger fram för evolutionen, jag kommer ändå inte ändra mig. Och det är ett oförnuftigt förhållningssätt och faktiskt också ett farligt förhållningssätt. Man ska veta drivkraften bakom
skapelsetron är ju inte någon sorts omsorg om vetenskapen eller sanningen eller något sånt där, utan det är ju omsorgen om människors själar som driver de skapelsetroende. De vill inte att människor ska komma till helvetet, och de tror att människor kommer till helvetet om de inte accepterar deras religion och deras tro, deras bibel och deras bibeltolkning. Och för dem är evolutionsteori alltså ett hot. Evolutionsteori är någonting som gör att människor inte tror på deras religion, alltså kommer de inte då till himlen, så då kommer de till helvetet. Så drivkraften för människor att sprida skapelsetro är väldigt stark. Det är en religionspsykologisk drivkraft. Det handlar inte om vetenskap, utan det handlar om att frälsa från det himmel eller helvete. Det farliga ligger i att man lär sig att man kan bortse från den vetenskapliga metodens resultat om det passar ens egna syften. Om den vetenskapliga resultaten liksom inte passar mig, då tror jag inte på dem. Och den inställningen är väldigt farlig. Jag vill inte opereras av en kirurg som inte bryr sig om vad som stod i läroböckerna utan följer en uppenbarelse. Jag vill inte åka över en bro som är byggt ut av en ingenjör som inte räknade ut hållfastheten utan följde sina religiösa skrifter. Alltså, det är ju inte någonting av allt det som vi gör idag i vårt dagliga liv som inte är frukter av. Så att säga. Vi jobbar med saker och ting. Vi har de kläder vi har på oss, de färger vi använder, de datorer vi använder, de bilar vi använder, de mediciner vi tar som får oss att leva dubbelt så länge som vi gjorde på medeltiden, så att säga. Och så vidare. Alla de här sakerna är fullt beroende av att vi har använt den här naturvetenskapliga metoden för att ta reda på hur saker och ting faktiskt är i vår omgivning då. Och börjar man då ifrågasätta hur den här kunskaps, så att säga, hur vi får tag på den här kunskapen, som ju skapelsetro, intelligent design handlar lite grann om, då finns det en fara. Sen finns det en fara i själva de här rörelserna använder sin skapelse. För det de vill göra är att använda skapelsetron för att få in sin religion i samhället. De vill, så att säga, de nöjer sig inte bara med att få säga att de tror att jorden har blivit till sig och så, eller det finns en gud inne på biologilektionerna. Utan det här har de ju tänkt använda som ett redskap för att göra hela samhället mer ateistiskt. Om man så vill vrida tillbaka klockan till innan upplysningen. Tillbaka till någon sorts, vad jag skulle tycka som någon sorts medeltida samhälle där prästerna bestämmer vad som är sant och verkligt. Ja, kritiskt tänkande och en ständig öppenhet för nya sanningar är alltså den röda tråden när man inom humanismen talar om förnuftet. Vi ska nu ta en titt på den tredje och sista hörnpelaren inom humanismen. Ja, inom humanismen så anser man att alla ska få leva sina liv precis som de själva vill, så länge de inte skadar någon annan. Man ska få bestämma över sin egen kropp och man ska få tro och tycka precis vad man vill. Det är därför de mänskliga rättigheterna är en sån naturlig del av humanismen. Låt oss ta temperaturen på några heta frågor som kretsar kring individens frihet. Hur mycket frihet ska egentligen individen få ha? Ingen annan har rätt att bestämma över en kvinnas kropp. Ingen imam, ingen präst, ingen biskop, ingen vetenskapsman har rätt att bestämma vad en kvinna ska göra med sin kropp. Och så sett så är ju abortfrågan rätt så enkel, filosofiskt sett. Jag tycker att Sverige är ett ganska bra föredöme i abortfrågan faktiskt. Självklart är det lite känsligt. Jag skulle inte tycka att det var okej att abortera ett foster en vecka innan födseln till exempel. Abort, då får man ju också komma ihåg att abort, det är inte någonting som är bara går så snabbt och man bara, utan det är ju en ganska jobbig process med, speciellt med alla hormoner så som kommer, utan redan det är ju jobbigt, och då får man ju tänka att man måste säkert vara i en situation i livet där man verkligen inte kan eller vill ha barn, och då måste man ju respektera den personen liksom. Sexualitet är något härligt som vi ska bejaka, alla människor. Det finns ju, där kan vi verkligen inte sätta upp religiösa dogmer för detta. Oj, vad gräsligt. Det är väl en av anledningarna till att jag är humanist. Mm. Ska det finnas några gränser för vad som är tillåtet och inte tillåtet? Ja, det är naturligtvis inte tillåtet att vara pedofil och använda sig av minderåriga. Men annars tycker jag att
vuxna människor får väl ha sin sexualitet precis så som de vill och det som är bra för dem. Jag tycker att inom det sexuella liksom, moralen, den borde vara likadan som resten av samhällets moral, just bygga på grundprincipen om att man får göra vad man vill så länge alla är med på det och så länge ingen kommer till skada. Och så länge det handlar om ansvarskännande vuxna människor. Jag kan bara utgå från mitt eget perspektiv att jag skulle inte vilja sitta i ett sjukhus och bara vara fast i massa såna här respirator, datorgrejer och bara kunna liksom knappt ens tänka utan bara sitta där som då absolut tycker jag att man ska få, om man själv vill dö ska man få, men sen så tycker jag att man får skilja på självmord och dödshjälp. Alltså det ska inte vara så att om någon springer in och bara nu vill jag dö, lalala, att den ska få det, men att man se om man sitter i den situationen att man ändå ska få ha en egen valmöjlighet, att ens egen vilja ska spela roll för ens eget liv. Lite nästan skulle det kunna jämföras med frågan i abort, att ingen annan person har rätt att bestämma hur du vill avsluta ditt liv. Du har absolut rätt att bestämma över hur du vill avsluta ditt liv. Så filosofiskt sett så tycker jag den frågan är väldigt enkel. Praktiskt sett så är den väldigt svår. Frågan är liksom, när kan personen ge ett medgivande? Måste det göras vid flera tillfällen? Kan någon annan fatta ett beslut för en annan persons räkning? Det finns smärttillstånd som vi faktiskt inte kan komma åt. Va? Och då kom ju frågan upp att om de nu själva vill ha dödshjälp, alltså att vad jag brukar kalla för att man får mjuklanda in i döden, då tycker jag att man ska kunna diskutera det. Och det finns ju då länder som Holland och Belgien och Schweiz och Oregon i USA där man har sådana här möjligheter. Men det är en väldigt kontroversiell fråga i Sverige och det kan man ju fråga sig varför är det. Men faktum är att det är en kontroversiell fråga. Jag tycker nog att man ska släppa folk och etnicitet när de väl har kommit in i landet, fått uppehållstillstånd och fått... Alltså någon gång måste man ju sluta vara invandrare. Att man sätter individen i fokus i det nya samhället. Inte vilken etnicitet, vilken religion man har tillhört eller tillhör. Det finns så många dimensioner i när man börjar organisera samhället utifrån människors etnicitet, att förr eller senare kommer man behöva svara på frågorna, vem är svensk eller vad är en riktig invandrare och vad tycker en sån? Och det är ju väldigt problematiskt med etniciteter som tenderar till att beblanda sig, kanske försvinna, suddas ut, ta nya former, omdefinieras. Och då är det naturligtvis liksom en organisation som bygger på människors etnicitet kommer alltid vara ur tiden, så att säga. Men det handlar ju inte bara om samhällets syn på etnicitet, utan det handlar ju väldigt mycket om individernas syn på etnicitet. Grupper som kommer hit som då i första hand generation efter generation ser sig som en specifik etnicitet och kanske väljer att inte integrera sig utanför den egna gruppen. Är det ett problem eller ska man bara se det som något spännande, pluralistiskt, färgstarkt, eller ska man driva på, tvinga på integration på de grupper som inte själva driver det? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att det finns alldeles utmärkt med utrymme i en demokrati, liberalt samhälle för att folk ska få förvalta och individuellt förhålla sig till olika traditioner och fester och högtider och så vidare. Jag ser inga som helst problem. Tvärtom så är det icke-demokratiskt och verkligen inte liberalt att försöka liksom stöpa folk i exakt samma form. Det utrymmet finns. Och det måste varje individ själv förhålla sig till och hur de vill förvalta det eller leva ut det. Men det är när traditioner, kultur och religioner åberopas för att kränka individens fri- och rättigheter som det är ett problem. Och någonting som samhället bör engagera sig i. Alla stater har ju ansvar att se till att religionen och kulturen inte går över gränsen
över mina mänskliga rättigheter. Och du menar att det är ett problem med att man är för snäll med gränsdragningen här i Sverige och i västvärlden? Det är ett stort problem och, att det är, och samtidigt det är besvikande mot tusentals, miljontals kvinnor och tjejer som rymmer från hedersrelaterat våld. Det är brott mot mänskliga rättigheter. Så den här respekten för andras kulturer hjälper till att behålla så att säga, brott mot mänskliga rättigheter, att de så att säga, hålls vid liv? Exakt. Vad är egentligen det viktigaste när man bygger ett samhälle enligt humanismen? Ja, det man får höra om igen är vikten av att ha ett sekulärt samhälle. Det vill säga ett samhälle som är neutralt i förhållande till religion. Lagar och skola ska alltså vara neutrala. Vi verkar för en sekulär samhälle utan någon religion tillhörighet i samhället, med respekt för individer som tror på Gud. Jag tycker inte det är så viktigt om man tror på Gud eller inte egentligen, utan det jag tycker är viktigt är att vi organiserar samhället på ett sätt som är liksom neutralt i förhållande till olika religioner och livsåskådningar, och det är det jag brinner för, alltså att skapa ett sekulärt samhälle just snarare än att få folk att inte tro på Gud eller de bitarna. Vad innebär då det här när man till exempel talar om religiösa friskolor? Jag är emot alla former av ideologiska friskolor. Jag tycker att man ska utbildas om religion. Man ska lära barn om religion och man ska lära barn om olika ideologier. Men man ska inte utbilda och uppfostra barn i skolan i ideologier. Skolan ska vara till för alla och inte bara det, utan det är också så att det är den viktigaste mötesplatsen för barn som kommer från olika håll, va? Som har olika uppfostran och olika, har föräldrar med olika föreställningar. Om man då låser in barnen liksom i ideologiska containrar, så kommer de ju inte att få kontakt med barn som har en annan bakgrund. Och gör man inte det, så får man mycket svårare att visa solidaritet. Så att skolan har egentligen två mål, va? Det ena är kunskap och det andra skulle jag vilja säga är att lära sig ett solidariskt uppträdande. Det kan man inte göra i sådana isolat som de flesta religiösa skolor utgör. En nioårig barn skulle inte säga till sin pappa, mamma, jag tror inte på det där. Speciellt om man blir, hela skolan och alla lär en att det är så här det är. Vilket är verkligen helt efterkorkigt. Jag tycker att alla ska få en möjlighet att gå en vanlig skola och lära sig vanlig teori. Och sen så bestämma sig om de vill tro på någonting eller inte. Och om föräldrarna är väldigt mån om att lära vidare den här traditionen och så kan de göra det hemma, tycker jag. Jag tycker att inte det och skolgång är två helt olika saker. En del tolkar humanisternas kritik mot kyrkan som en attack mot allas vårt gemensamma kulturarv. Är det verkligen så? Är humanisterna motståndare till traditioner som har sin grund i religioner? Hur är det till exempel med julen? Jag skulle aldrig drömma om att inte fira jul och fira påsk. Det är ju högtid och fest. Men det behöver ju inte liksom ha med Jesus barnet, eller det behöver ju inte vara så. Det är ju som att tro på tomten ändå. Så det skulle jag aldrig ta ifrån en enda människa. Det är det här du menar att vi vill slå hål på alla traditioner och ta bort alla traditioner. Nej, det tycker inte jag. Varför då? Det är väl jätte... Det skulle ju vara förskräckligt. Vad skulle mina barnbarn säga då? Nej, nu ska mormor och farmor inte längre ha någon jul för oss här. Nej, nej, nej. Det skulle inte gå. Kulturarv och tradition brukar man ofta prata om som att det är något bra i sig. Men det tycker jag inte riktigt jag. Utan jag tycker att man ska se på det kristna kulturarvet ungefär som vi ser på det asatro. Alltså vår gamla asatro. Att man behåller de bitar som är bra, men man tar bort de bitarna som är dåliga. Lite som Svenska kyrkan gör i Sverige faktiskt. Att man tar bort det som är gammeldags och inte bra och behåller det som alla är överens om och tycker är fint och bra. Jag menar, jag firar gladeligen jul, men jag tänker inte så mycket på Jesus när jag firar jul.
Men det är en tid när Sverige stannar och det är underbart att kunna få stanna lite då. Jag tycker mycket om kyrkor för den stillheten och det vackra rummet och jag är oerhört förtjust i mycket av den musik som man skapar. Inte minst gospelmusik gillar jag starkt. Därför att det är musikaliskt bra helt enkelt. Det har ingenting med Gud att göra. Nej, så att något kulturarv vill jag verkligen inte slänga ut så att säga. När det gäller skolavslutningar till exempel så brukar man ju sjunga den här Blomstertiden kommer som man sjunger om Gud i. Och då tror jag att både en icke-troende ungdom och en muslimsk ungdom till exempel kanske inte vill vara med på den avslutningen. Och då tycker jag att man borde värna gemenskap och att alla elever är tillsammans högre än att man sjunger en specifik sång om Gud. Det enda det handlar om, tror jag, det är väl att ifall man ska ha gemensamma saker, som exempelvis en gemensam skolavslutning, så är det ju bättre att ifall det är känsligt för vissa människor så kan man ju ha det i en lokal som alla kan dela, så att säga. En där ingen uppfattar det som känsligt. En muslim skulle exempelvis uppfatta det som väldigt känsligt att ha skolavslutning i en kristen kyrka. Eller en icke-troende, eller en kristen kanske i en moské, om man nu skulle välja ha det så. Då är det ju bättre att man har det i en neutral lokal, eller att om man har en avslutning som i sig är neutral. För att föra ut sina idéer om förnuft, jämlikhet, individens frihet och det sekulära samhället ordnar humanisterna bland annat humanistiska konfirmationer för ungdomar och livsåskådningsläger för vuxna. Tanken med lägret är ju att ungdomarna själva ska ta ställning och fördjupa sina åsikter och ställningstaganden med varandra och inte så mycket med oss, utan vi hjälper mest här för att vara ett hjälpmedel i diskussionerna. Ledarna själva, de säger, har inga åsikter innan de här. Det är bara vi som får diskutera och man lär sig jättemycket ändå. Artikel nummer 5. Ingen får utsättas för tortyr eller grym, omänsklig eller förnedrande behandling eller bestraffning. Håller ni med? Så lätt misshandel går bra. Nej, det är klart inte. Nej, det får inte vara så där som de gjorde i Guantanamo och sånt. Nej. Ja, det är riktigt väl. När det inträffar saker som är viktiga för en, vi människor är ju väldigt sociala varelser. Det inträffar att ett barn kommer till världen eller man adopterar ett barn och man vill tala om för alla, manifestera att det här barnet har kommit. Vad gör man då? Man går till kyrkan och döper det där barnet. Men om man inte vill gå till kyrkan då? Om man inte är troende och man vill göra någonting, vad torrt och tråkigt det blir då? Om det inte finns något annat alternativ. Och då har vi barnvälkomnanden och man kanske vill gifta sig. Och över hälften av alla vigslar nu är ju i borgerliga, kan man säga. Så det utför vi också. Vigselceremonier, vigslar och begravningar. För varför ska man söka sig till kyrkan för att begrava sig om man aldrig annars har satt sin fot där i princip? Ja, humanismen kan ta sig många uttryck. Till exempel i form av icke-religiösa ceremonier. Men humanisternas huvudfokus är och förblir kampen mot orättvisor och förtryck som skapas av religion och vidskepelse. Den här kampen förs framförallt i media och i debatter, seminarier, böcker och tidningar. Sverige har ju kommit ganska långt vad gäller just jämlikhet, förnuft och individens frihet och är redan ett av världens mest sekulära samhällen. De största utmaningarna ligger därför framöver utanför Sveriges gränser. Ja, att det handlar om att bekämpa lidande och att världen är orättvis och vi som har haft turen att inte bli lika drabbade som de flesta andra har en plikt att hjälpa de människor som har det svårt. Det är väl summan av det hela då.
Och jag ser ju gärna att humanisterna och den samling av skara av människor vi som ansluter oss till humanistisk sätt att se på världen och livet är ett starkare stöd faktiskt, framförallt till kvinnor och barn och homosexuella runt omkring i världen. Jag tycker nog att humanismen framförallt behövs på andra ställen än i Sverige. Alltså just den internationella humanismen tror jag är det viktigaste, och att vi finns som ett stöd för människor som inte kanske tror på övernaturliga väsen, och för just kvinnor, homosexuella, människor med en tro som avviker från sin teokrati eller religiösa regims. Och att vi finns där för att stötta de människorna både genom biståndsverksamhet och genom att sprida idéerna om sekularismen. Du bestämmer ditt eget liv. Du skapar meningen med ditt eget liv. Och ditt liv blir precis så bra som du gör det. Det finns ingen annan som bestämmer.